är ett år äldre än svenskan som presenteras nu här. Sara Sjöström på bana 4. Simmar hon ner under 24 sekunder, då kan ingen utmana henne. Hon har gjort det 17 gånger under sin framgångsrika karriär. Det är överlägset flest av alla i världssimningen. Ja, hon är ju väldigt stabil på de där tiderna och jag tror ju att hon kommer hamna precis under 24 sekunder efter det här loppet. Och då har jag väldigt svårt att se att Vasek ska hänga med. Hon har redan ett guld på 50 fjärilsim. Nu har hon guldet på 50 frisim i sikte. Klart för start, final 50 frisim. Ja, bra start av Sara tycker jag. Väldigt bra reaktion. Väldigt... Kommer upp bra också. Jajamän. Vasek är ju i princip jämn med Sjöström. Men Sjöström har greppet vid 25 meter. Sjöström har redan här greppet och simmar ifrån Vasek. Ja, ser bra ut. 15 meter kvar. Sara Sjöström på väg mot ännu ett guld. Jajamän. Sjöström simmar riktigt bra. Ja, ingen landning och hon sätter också målgången bra. Och gör 23.91. 23.91. En riktigt, riktigt bra segertid och hon är Europamästare igen. Ja, hon är så stabil på de här simningarna under 24 sekunder. Det här är bättre på VM.